Idag ska jag göra om ett av mina lite större nanoakvarium. Jag kommer börja med ett tomt akvarium och jag kommer visa allt från bottenmaterial, layouten, de olika växterna och självklart också plantering. Jag går igenom allt jag gör ända fram till ett fint och fullplanterat akvarium. Och så här ser alltså det här lilla akvariumet ut som jag kommer använda mig av till det här projektet. Det är ett 30 liters nanoakvarium från Aquael och jag får helt enkelt börja med att fånga fiskarna, fånga räkorna, så får jag placera dem i ett par andra akvarium jag har här. Jag har mitt lilla växtakvarium här nere som jag tänker att själva fiskarna får gå i. Och sen har jag även här borta ett litet 10 liters nanokar som alla räkorna kan gå i så länge. Här har vi ett tomt och relativt rent akvarium nu då. Det har ju sina små defekter, det har ju några år på nacken så det finns en och annan repa och sådär. Men det duger gott och väl till det jag ska använda det till. Och vi börjar väl med bottensubstrat här nu då. Och för er som kanske inte har så bra koll på vilka bottensubstrat det finns. Man kan använda sand, man kan använda grus. Och sen om man ska vara lite mer avancerad kanske då så finns ju till exempel aquasoil. Och aquasoil är lite speciellt för vad det gör, det mjukar ner vattnet lite granna och sänker gärna pH då så att det ska bli en bättre miljö för just växter och sånt där. Idag kommer jag använda mig av den här och det är faktiskt Seachem som har sponsrat lite med lite bottensubstrat. Och den här heter Fluorite Black och det är ingen aquasoil eller så utan det är en typ av torkad lera skulle man kunna säga eller sådär. Och den har ju en förmåga att kunna ta upp lite näringsämnen i vattnet om det är ett överflöd. Och skulle det bli lite brist på någonting så kan det även släppa ut de här näringsämnena så att växterna alltid ska ha en god tillgång av näringsämnen helt enkelt. Nu är ju sådana här substrat ganska så dyra och jag vill ju ha en ganska hög nivå här på bottensubstrat i just det här akvariumet idag. Så jag kommer även använda mig av den här och det här är lite krossad lavasten. Det är ju faktiskt ganska billigt att köpa det här och det kommer ju funka alldeles utmärkt att lägga alltså under det lite finare bottensubstratet. Så sparar man helt enkelt lite pengar och lavasten är ju också... Det finns ju ganska gott om näringsämnen i det här så när rötterna hittar ner till det här sen så kommer det kunna ta upp lite goda näringsämnen ifrån det här också. Så jag tänker väl att jag börjar med själva krossade lavastenen här egentligen och så börjar jag lägga i det och så bygger jag lite höjd här helt enkelt. Jag tar väl helt enkelt bara och kör i små omgångar här tänker jag så att vi ska kunna bygga lite höjd, alltså bak i själva karet är det ju egentligen som jag vill ha höjden. Så att det liksom blir en sluttning framåt och jag kommer förklara lite närmare varför lite senare sen. Så jag får helt enkelt ta och börja lite i bakkant här tänker jag mig. Ta lite av den krossade lavastenen så här. Börja lite försiktigt här. Jag vill ha ganska så mycket höjd i det här karet. Så det kommer gå åt en hel del av det här. Och det som är bra med den här lavastenen också är att när man väl har lagt i det sen så är det ganska bra bas att lägga stenar och sånt på så här. För det vill gärna inte flytta sig så lätt som kanske mindre substrat gör. Det är faktiskt också en fördel.
Jag tänker väl mig något i stil med detta, men jag tycker ändå stenarna är lite för lågt, så jag tror att jag måste lägga till ännu mer substrat här så jag verkligen kan lyfta stenarna ännu högre upp här egentligen. Så där blev ju slutresultatet här, och det här är jag faktiskt väldigt nöjd med. Jag tryckte in en sten under den som står här vid för att säkra upp den lite granna. Och jag kommer ju få göra likadant med den. Jag har lite små runda stenar som jag kan använda och slänga in här. Det kommer ändå inte synas sen. Och om vi kollar här på sidan så ser man ju att det är ju väldigt mycket uppbyggt på höjden här i bakkant. Och då får man liksom en känsla av djup i akvariumet sen. Det kommer vi märka lite senare här. Någonting i stil med det här kommer nog bli väldigt bra, tror jag. En sak jag kommer göra för att försöka liksom säkra upp den här kullen, det är att ta lite mindre stenar. Den här var ganska bra för den var ganska platt. Och sen ska jag liksom bara trycka ner det här. Det kommer inte synas sen och det kommer inte spela någon större roll. Men om jag lägger i dem så här så blir det som ett litet extra skydd för att det inte ska liksom glida ner med tiden här. Så jag kommer lägga i några småstenar bara här i framkant egentligen, så att de liksom ska hålla emot själva substratet här. Då är det dags att lägga i nästa typ av substrat. Så jag tar väl, och den var ju ganska enkel att öppna, det behöver inte ens någon sax. Jag tar väl och börjar lite försiktigt här i framkant. Så att jag liksom får det här substratet som är det jag vill att vi ska se emot själva framrutan här, så vi slipper se själva lavastenen egentligen. Så där någonting. Då har vi fått ner ett litet lager där vid. Sen är det väl bara egentligen att köra på här och lägga på tills jag är nöjd helt enkelt. Jag tror att det börjar redan bli dags att lägga i de här stenarna som jag hade tänkt här vid då. Så vi får dem på plats när vi fyller på det sista av själva bottensubstratet här. Så jag ställer väl ner dem här, så ska vi se vad vi kan få till. Där står den ju väldigt bra. Och nästa ska stå lite uppe på den stenen har jag tänkt där vid, så att det liksom blir som ett extra skydd för den egentligen. Så där någonting. Får jag gå runt och titta tror jag nästan här, så jag är nöjd. Ja, jag tror jag får ta och kika lite och göra några små justeringar här, och sen så ska vi nog vara nöjda med det här tror jag. Så där med lite justeringar så är jag faktiskt nöjd här. Och om vi kollar här på sidan så ser man ju verkligen här hur pass mycket substrat det faktiskt är. Det är ju lite mer än halvvägs upp faktiskt till bakkant här. Och det gör ju verkligen så man kommer känna av att det blir ett slags djup. Det är inte riktigt lika tydligt när man tittar rakt framifrån här nämligen. Men jag tror att nästa steg här får nog bli att ställa det här på plats. För det väger ganska mycket. Så jag tror det lättaste är att faktiskt ställa det på plats och fortsätta därifrån helt enkelt. Nu håller jag på att fylla upp akvariumet väldigt sakta här. Jag kör lite häveteffekt med en vanlig liten luftslang här egentligen, så det går sakta men säkert. För både det här lavagruset här och Fluorite Black, det är väldigt porösa bottensubstrat, så det är ju väldigt mycket luft här. Jag tänker, fyller jag sakta här så hoppas jag att luften, eller i alla fall det mesta av den, lyckas liksom smita ut sakta men säkert här. Jag tycker ju även att det är mycket lättare att plantera i sådana här typer av substrat när man har lite vatten i akvariumet.
Och jag tänkte jag kunde nämna också att just de här bottenmaterialen, lavagrus och Floyd Black, det är väldigt porösa bottensubstrat. Så de här kommer ju vara alldeles utmärkta sen när man börjar få lite balans i akvariumet, för att det kommer innehålla väldigt mycket av de bra bakterierna sen. Och här är ju växterna som jag tänkte att jag skulle använda mig av, och vi har ju lite olika växter framför mig här. Och vi har till att börja med Rotala macrandra här. Det är en väldigt vacker men också en väldigt krävande stamväxt. De här har väl sett sina bästa dagar kanske, men jag tror de kommer ta sig och bli jättefina i det här nya akvariumet. Sen har jag även Rotala rotundifolia som jag tänkte använda mig av. Och båda de här två kommer givetvis vara i bakgrunden på karet. Och det här är ju växter, de här tre som jag har tagit ifrån andra akvarium jag har här. Och jag tänker använda mig av lite Blyxa japonica också. Det är en väldigt trevlig, medelhög marktäckare. Väldigt tjusig tycker jag. Sen har Imaso faktiskt sponsrat lite med de här två växterna. Och vi kan väl börja med den här, och det är en Rotala indica. Det är alltså också en stamväxt, en lite lägre Rotala som är lämplig i till exempel nanoakvarium. Så den här kommer jag nog använda mig av någonstans i mitten på karet skulle jag kunna tänka mig. Sen har vi ju då den huvudsakliga marktäckaren här, och det är Micrantenum monticalo. Också en väldigt fin växt som jag har fått här, och det här är ju växter ifrån Aquafleur. Verkar vara väldigt fin kvalitet på de här. Jag tycker de ser jättefina ut. Och jag tänker väl att jag ska förbereda dem lite för plantering här egentligen. Så det är egentligen bara att försiktigt lirka ut själva växterna ur krukan så här. Och sen så får man helt enkelt försiktigt öppna upp den här stenullen och så försiktigt ta ut sina växter så här. Det är ju ett par stammar och jag har ett par krukor till av de här. Så jag förbereder väl alltihop för plantering här helt enkelt. En sak som kan vara bra när man tar bort den här stenullen, det är att man kan ta en liten pincett så här. Eller en gaffel eller något, och sen kan man liksom försöka skrapa den ullen så här. Då brukar man få bort det allra mesta av det. Det är inte så farligt att få med det här i akvariumet, men jag försöker alltid liksom avlägsna i alla fall så mycket jag kan av det här. Och när det kommer till marktäckaren här så gör vi egentligen likadant med den. Så där. Och så ska jag också försiktigt, jag vet inte ens om man kan, jag tror nästan att jag bara kan försiktigt liksom lirka ut det här ur själva stenullen så här egentligen. Det är inte så. Och det man kommer göra med den här då, det är inte så mycket stenull kvar här. Det var egentligen bara att dra upp. Det är inte så mycket rötter på de här just för tillfället. Men det spelar inte någon större roll heller. För det jag kommer göra det är att jag kommer liksom dela upp den i lite mindre portioner så här. Och sen så kommer jag plantera den ganska djupt i substratet sen. Jag kommer visa hur jag gör sen. Så jag delar upp den i lite små portioner helt enkelt. Jag tänker väl mig att jag börjar med mitten på akvariumet här och själva förgrunden. Så jag börjar med mina Rotala indica här helt enkelt. Själva marktäckaren, den kommer jag bara ta så här och så sätter jag små såna här små samlingar av dem, eller vad man nu ska kalla det för, med lite mellanrum så här. De här var väldigt långa.
Alla marktäckare är på plats här, men nu är det ju väldigt grumligt här i. Så jag gör ett snabbt litet vattenbyte så vi kan fortsätta sen. Nästa växt som ska i här nu har jag tänkt att det här ska bli den här, och det är ju Blyxa japonica. Den vill jag gärna ha att den kommer här ifrån själva bakgrunden, och så ska den liksom knyta ihop det med mitten på akvariumet ungefär. Det var lite knixigt att komma åt emellan stenarna här, men det ska nog lösa sig här. Och här i själva bakgrunden nu då tänker jag mig att jag sätter lite Rotala rotundifolia i det här hörnet här vid. Så jag tar och sätter allihopa här vid. Och så kommer makrandran hamna här borta i det hörnet. Så där, alla växter är planterade. Det är ju lite glest i bakgrunden här kanske, men det är väldigt snabbväxande växter det här, så att de kommer ta sig, och så kan man helt enkelt klippa ner dem lite granna efterhand här egentligen och bara plantera ner topparna, så kommer det bli jättetätt och fint sen. Jag tänker väl mig att jag ska installera både pumpen och doppvärmaren nu. Det blev väl kanske lite mer knepigt för det är en så pass hög kulle här. Men det är en ganska liten och nätt pump, och jag tänker väl att jag sätter den bara mot bakdelen så här i hörnet helt enkelt, så man får som en virvel runt i karet så. Och själva doppvärmaren får jag väl helt enkelt sätta lite snett så här tänker jag på själva bakgrunden här. Så kanske vi till och med lyckas dölja den lite när växterna kommer upp lite mer här sen. Nu är det färdigplanterat och ja, allt är igång. Till och med CO2 är faktiskt igång här. Och nu finns det lite andra saker som jag behöver göra här. Och för det första kommer jag använda mig av den här. Och det är Seachem Prime. Det är alltså vattenberedningsmedel. Det har jag alltid i. Så man kan vara säker på att det inte finns några farliga tungmetaller eller klor eller kloraminer eller något sånt där som faktiskt kan finnas i vattnet som inte alls är bra för våra fiskar. Så den kommer jag börja med. Sen kommer jag även samtidigt lägga i av den här. Och det här är Seachems Stability. Och det här är alltså bra bakterier. Och det här är väldigt bra att använda just när man har ett nystartat akvarium. För det finns ju i princip inga bra bakterier överhuvudtaget här i som kan bryta ner de olika näringsämnena här så att det till slut blir nitrater då som växterna kan ta upp. Så den här är också väldigt bra att använda. Sen kommer jag även behöva använda mig av lite flytande växtnäring här, och jag använder Flourish till det här. Den är väldigt koncentrerad och det går inte åt speciellt mycket. Och just den här, den innehåller bara mikronäringsämnen. Jag kommer ju ha lite fisk i det här akvariumet så jag tror det kommer räcka med den, men det kommer vi märka med tiden här. Möjligtvis att jag kanske behöver lägga till lite nitrat, men vi får väl se lite hur det går.
Det här substratet här, jag tyckte det var väldigt bra. Jag har aldrig provat det här innan. Men jag får nog lov att säga att det var väldigt smidigt att plantera i det. För det har ändå lite vikt i sig. Så det är nästan som någon blandning mellan sand och grus. Jag vet, jag har kört med liknande andra material innan. Och de har varit väldigt, väldigt porösa och nästan flytit upp. Och då kan det vara lite svårt att plantera just marktäckare och sånt där. Det är lätt att de liksom lossnar och flyter upp. Men jag får nog lov att säga att det var väldigt smidigt att plantera i. Så det här är jag väldigt nöjd med. Sen tycker jag faktiskt att det var väldigt, väldigt snyggt också. Sen kommer man väl kanske inte se jättemycket av substratet när allting har växt till sig ordentligt. För tanken är ju att växterna helt enkelt ska täcka hela botten här i. Och sen är det lite så här nu i början också. Jag tänkte jag skulle gå igenom det. De här marktäckarna och den Rotala indican som sitter här. Det är ju nya växter som jag precis har fått hem. Och de är ju förmodligen odlade över vattenytan då. Det är lite smidigare för då slipper de som tar fram växterna. De slipper ju hålla på och oroa sig för alger. Och det finns ju även mer koldioxid i atmosfären. Så det är ju lättare att odla växter på detta sättet då. Så de kommer ju behöva vänja in sig lite nu. Så det kommer ta lite tid innan de här har vant sig och börjar växa och se bra ut som de ska göra. CO2 här kommer givetvis hjälpa till. Jag använder nästan alltid CO2 när jag kör marktäckare. För jag tycker de blir liksom tätare och ja, de tar sig mycket fortare helt enkelt. Nog om det. Jag lägger i mina beredningsmedel här och sen så tror jag vi kikar tillbaka på det här imorgon för att se om det har klarnat upp så vi kan kika lite närmare på det. Ja, jag får ju vänta men ni får ju faktiskt se det här alldeles strax. Extra stort tack till Sichem som skickade det här jättefina bottensubstratet och rotnäringen som jag har använt här. Och även ett stort tack till Emaso som har skickat de här jättefina växterna ifrån Aquafleur som jag använder här. Inget akvarium är komplett utan lite fisk. Så jag valde att släppa i mina små lyktögonfiskar och även mina dvärgkardinalfiskar. Prenumerera gärna på kanalen om du vill se mer liknande videor. Jag gör även lite annat där jag besöker lite butiker och testar lite olika produkter och sådär. Man kan ju också bli medlem på kanalen nu. Det är ett jättebra sätt om man vill stödja mig lite extra. Man får även ta del av lite extra videomaterial och lite extra uppdateringar och sådär. Det är givetvis helt frivilligt och jag släpper ju videor precis som vanligt så det är absolut ingenting man behöver känna att man måste bli. Men möjligheten finns där för de som vill. Stanna gärna kvar den sista lilla stunden och kolla nu när fiskarna faktiskt har vant in sig i det här karet. Så får ni ha det så bra så länge så ses vi i nästa video.